Tillbaka on the draw mot en pajätande panda. Så heter han i alla fall. Så. Jag antar att han gör det då. Och vissa galningar kör ett drops, men han är inte en av dem. Vissa galningar kör ett drop, två drop, tre drop, bara försöker aggra ut mot sådana. Jag tror inte riktigt på den strategin. Jag tror att ens tidigare drops blir alldeles för snabbt utklassad. Man kan ha tur och få riktigt nötkurva, men det är ingen strategi jag har haft framgång med i alla fall. Så. Min åsikt om detta. Två drop on the draw är dock visst ganska säker på är korrekt, för att man kan fortfarande göra åtta dropsen om inga oförutsätta hinvänder. Och annars så kan man hamna alldeles för långt efter. Så detta är en 1-1 vanilla. 1-2 vanilla. Okej. Okay. Som sagt, två droppen är ofta mest en chansning. För det mesta får man skit, men ibland kan man få något riktigt nötigt. Jag gillar ändå hur hon ser ut faktiskt. Det är ju ett stort bonus. Stor bonus. Återgillar vi. Och han träffar en 4-2 i princip, för han kommer ju förmodligen tappa ut sig hela tiden. Ett av de nya korten från Masks-blocket förresten. Och ett av de bästa korten är Prof, så vilket säger en hel del om det sättet, antar jag. Jag kan ju för sig få en Lizzid, och då kan den här bli större och mäktig. Men för det mesta så blir det inga auror i den formatet. Jag får en One Night Scarecrow. Okej. Okay. Det är faktiskt inte helt urus i det här formatet, för att mycket handlar om fly. Hela formatet är nästan definierat av fly. Så då kan den här gaina med en del liv faktiskt. Den får en 2-2. Men jag tror ändå jag kommer dubbelblocka hans kille om han anfaller. Han kan bara döda en av dem. Och även fast den här är trevlig så vill jag inte börja ta fyra i huvudet varje rund. Så att. Och så har han den här också som kan hindra saker från att blocka. Så. Ja, han vill inte trada. Tror jag spännande. Det är också ett full art mount från Senjika. Det enda i leken. Så att det är ganska viktigt att få ut den, tror jag. Jag brukar vinna när jag får ut den. Så. Jag får en 4-2. Okej. Okay. Nu kommer jag inte trada med min One Night Scare-play. Jag skulle nog sjukt om jag var han. Jag hade nog tagit traden med den mot den, för att den här kan göra en hel del arbete i den förmån, som jag sa innan. Den här är inte helt oanvändbar heller. Late game då. Man vill inte använda den så här till, men late game kan den faktiskt göra det här. En 2-5 read som kan blocka en extra gubbe. Det är inte heller ett defensivt kort som kan göra en hel del arbete. Det kan faktiskt göra en hel combat phase jättedålig för mig, för jag kan typ, han kan blocka bort två stora flygor och fogga, så att säga. Så att, även fast kortet, det finns bättre kort man kan träffa, så är det en del värdelöst verkligen. Och det gör att min sondär inte kan anfalla heller. Så. Inte för att säkert att jag hade velat, men nu har jag inte ens möjlighet. Kan slänga en så. Kan bara ha en island utifall att. Jag kan alltid slänga island några rund. Det är ganska bra, tror jag. En 4-4 trample. Så om den attackerar blocker så försvinner en counter. Och så kan jag lägga counter på. Så den kommer förmodligen bara stanna hemma typ i 7-8 runder. Och sen kanske den kommer kunna göra allt. Jag kommer nog inte vilja trada den mot någonting. Eftersom den inte flyger så finns ingen, det finns ingen större anledning att trada på marken. Om det inte är något exceptionellt på. Särskilt inte en ran härlig ability. Så får jag den som får ut den första flygan. Det här är en 4-5 vanilj. Eftersom man inte kastar några skit i spels, man bara använder avataren. Okej. Okay. Så det här är ett av de partierna jag tycker om mest om att spela. Om ingen spelar förut någon riktigt bra evasion-grupp och båda sitter och myser och trycker på sina kort. Och det är ett långt grindigt parti. Så det här är mina favoritpartier. Det här är en 6-6 som jag kan hindra skada. Jaha, så jag kan ta skalan istället för den här. Sen så någonting händer när den dör. Men det är förmodligen inte relevant, eftersom det mesta som händer när de dör är inte relevant, för de försvinner direkt ändå. Så jag vet inte. Jag kommer bara behandla det som en 6-6. Om inte jag får upp textboxen här snart.
det får jag inte. En ganska bra kort, 3-3 med Bushido 5 som är indestructible. Ja, den kommer ju börja hugga mig. Så jag måste få ut något med 9 i... Jag får nog ta 3 ett par runder, sen kan jag börja tjumpa. Okay. Men det är ett riktigt bra kort. Det som är skönt är dock att den inte flyger. Jag kan fortfarande se vad den här gör. Ibland kan man se vad kort gör. Nu kan jag se det. Om den dör så förlorar jag halva mitt liv. Det här är ett riktigt uruselt kort. Fruktansvärt uselt. Jag får hoppas att han inte kan döda den, för då förlorar jag 12 liv. Jag kommer definitivt inte anfalla med. Usch, vilket hemskt kort. Jag trodde det var att den typ blandades in eller något. Men det var inte riktigt så. Okej, kasta sämsta kortet i lek. Sämsta landet i lek. Vilket är hela lek. Eftersom. Jag fick första flygaren. En 5-3 flyer som inte kan ta skada från gubbar med first strike. Den här är inte first strike, men den här slår fortfarande igenom den. Så. Ganska nöjd. Jag tror vi kan ta 3 en runda, sen kan vi kanske tjumpa med den här. Vi får se. Jag vill inte bli av med den, för den är så fin. Men ja. Vi får se. Så jag har nog för 8 dropp här. En 3-8 forward. Jag som precis spelade min forest. Det här är en av de dyra forest. Det här är typ en av de få forestvågarna som finns kvar för den här dyra man. Annars är det bara en 3-8 vanilla. Men nu har du en forest walk, så den unblockar. Det var lite tråkigt. Nej då. Det fick man. Det kunde inte undvikas. Jag tror fortfarande jag tar 3 en runda. Det sänker min klocka med 1, men... ja. Ska vi se. Tror vi inte vill bli ägd av Sundering Titan allt för mycket, så tror vi skit i playingset. Så börjar vi göra 8 drops. I det här fallet hade det varit bättre att hugga först. Men... ja. Vi har en 5-5 och han har... men han kommer få lägga 8 drops först. Så att det här är inte... det här ser bra ut, men det är liksom... det är okej. Okay. Vi rensar bäret och får en 5-5, men han får första chansen att få 8 drops. Så... partiet går in i en ny fas. Det är det här kortet jag pratar om. Så nu har ni sett det för första gången. Våg. Och han träffar fantastiskt, tyvärr. Nu är vi knipa. Det var bättre om jag hade fått den här. Men vi kanske kan träffa någon evasion-gubbe. Då kanske vi kan ha någon minimal chans att racea det där. Det kommer bli svårt att racea. Ja, mina basic landers. Om man hugger här så får de ska tjumpa. Grejen är den att... på ett sätt vill jag tjumpa mig när jag kan. Men samtidigt vill jag också kanske kunna dubbelblocka hans guardside. Okej. Okay. Jag tror jag tjumpar här för att jag kommer vara på alldeles för snabb klocka. Den har ju vidglans. Det är det. Jag kan tänka mig att man inte behöver kämpa om man inte vill, men... mm. Okej. Sure. Jag vet inte varför han gjorde det där nu. Om jag skulle typ lägga något sandblast engel för 6 så skulle det bara bli sämre. Jag tror inte det spelar så stor roll. Jag börjar träffa en till sån där 5-5. 7-7 typ. Man kan få sin skada prevent. Okej. Okay. Så jag har en runda till på oss. Så
Alltså om vi inte hade blockat hade vi legat på 13, men han hade inte kunnat ta Kemi Guardside, så det hade varit en aning bättre för oss. Men ja, det kanske var dumt att köpa. Men han kunde också träffa något som tog bort min Leviathan, och då hade jag inte kunnat kämpa. Så om en gubbe är destinerad till att kämpa, så är det ofta bättre att göra det tidigare än sen. Och nu måste jag typ träffa den där samma gubben som jag träffar in. Jag tror inte ens Hoverguard Sweepers hjälper det. Jag kan också träffa Platinum Imperium. Så jag tror jag har mest outs på att hålla på med 8 drops. Okej, okay. Det var det.